och välkommen till ett knävänligt pass för att stärka upp dina knän. Och innan vi kör igång så vill jag bara berätta att det är vissa saker som kan vara bra att tänka på. Har du nu ont i knäna så känn på läget, ta det lugnt, kör försiktigt och gå inte all in. Ibland är ju smärta i kroppen sådan att det känns inte just precis när vi gör en övning utan det kommer efteråt. I vissa av övningarna idag behöver vi en liten upphöjning, så har du en steppbräda, en barnpall kanske, en sån där vanlig IKEA, eller om du har något annat, ett trappsteg eller en liten avsats eller en tjockare bok eller någonting, så plocka fram det för det kommer vi att behöva i ett fåtal av övningarna. Nu ska vi börja med att värma upp tillsammans, så gör dig redo. Vi ska börja med att värma upp och vi gör det stående till att börja med. Håll gärna i någonting om du vill. Vi lyfter benet och så sträcker vi ut så vi känner att vi rör på knäleden. Behöver inte översträcka så du pressar upp om du är överrörlig, utan bara sträck så att du är rak helt enkelt. Spänn till något i låret. Ja. Byter vi sida. Lugnt och fint. Sträck och böj. Och sträck och böj. Mjuka upp. Hur känns det i knät? Vi gör en gång till på varje sida. Kommer upp, sträck och böj. Och byt. Sista gången. Jättebra. Och en till. Bra. Så ska vi jobba med hälar. Så hela foten i ditt tempo kickar du upp din häl så långt mot rumpan det går. Och går det inte hela vägen, så gör du bara så långt det går. Och så jobbar vi med armarna också. Så vi får upp värmen lite grann. Upp med pulsen, igång med blodcirkulationen. Bra jobbat. Lite till bara. Stanna här. Kommer bak med armarna. En sida i taget. Och det här var man ju inte upp knäna, tänker du. Nej, men vi får igång blodcirkulationen. Så vi blir varma. Och det påverkar ju hela kroppen. Inte bara armarna som vi vevar med. Efter den övningen ska vi komma ner på golvet. Och där ska vi sedan ligga kvar när uppvärmningen är färdig. Så vi behöver inte jobba upp och ner, upp och ner. Bra. Ta god tid på dig. Vi ska komma ner och sätta oss på rumpan. Sätter dig med benen utsträckta framför dig. Så ska vi göra så kallade bensläpningar. Så vi kommer att jobba upp först. Och sen kommer vi att byta ben. Så du kan stötta upp med händerna här bak. Och så bara släpa hälen i golvet fram och tillbaka. Kan behöva spänna till lite i magen. Lite till. Jättebra rörlighetsövning det här för knäna. Den kan man göra under dagen också. Om man tycker om den. Bra. Då kan du lägga dig ner på rygg. Hela foten i golvet. Och vi har en liten paus här nere innan vi kör igång.
Så vi ska ha fötterna ganska nära rumpan. Vi har händerna längs med sidorna och hela fotsulan i mattan. Så ska vi jobba med bäckenlyft och vi ska jobba upp med rumpan mot taket, parallella höfter. Så, i lugnt tempo kommer vi upp, trycker till med rumpan, långsamt kommer vi ner. Upp, pressa, långsamt ner. Bra. Jag vill också förbereda på, för er som har lite svårt att ta er upp för snabbt, att nästa övning och resterande övningar är stående. Så vi ska upp efter den här, men det kommer en paus. Men jag ville bara nämna det. Långsamt och fint, några sekunder kvar. Bra. Ta dig upp. Det är därför vi har långa goa pauser, så vi ska ha god tid på oss om vi har lite ont eller orörlighet helt enkelt. Vi ska jobba med halva knäböj och det innebär att vi ska ta ett halvt knäböj. Så enkelt var det. Så istället för att komma hela vägen ner så kommer vi alltså bara en liten bit ner. Så småningom så kommer du säkerligen att komma hela vägen ner, och kan du redan komma hela vägen ner så gör du ett vanligt knäböj. Och som allt annat jobbar vi kontrollerat. Vi tittar också på våra knän, att de går i samma riktning över våra fötter och de ska peka framåt. För någonting som kan göra ont i knäna är om knäna pekar i en annan riktning än vad fötterna gör, för då blir det alltså en snedvridning. Och det vill vi inte ha. Så tänk alltid på att jobba kontrollerat. Oavsett om man har ont eller inte. Då vet vi lite bättre vad det är vi gör och vad det ska kännas någonstans. Bra! Nu ska vi ta fram vår pall. Bräda, vad du än har. Då ska vi jobba en sida i taget. Så vi kommer upp. Och så ska vi liksom böja på ett ben. Vi ska göra en enbensböj. Så du liksom duttar den flygande tån i golvet. Så, kommer ner. Och upp. Har du ingen pall eller någonting så kan du göra små små enbensböj med foten i golvet också. Då får du ha den här i luften istället. Lite böjd typ så. Samma sak här som i knäböjet. Knät går rakt fram över foten. Och blir det jättetungt så kom ner. Kom upp. Kom ner med hela foten. Ta en liten paus. Och kom upp. Så du kan anpassa det väldigt mycket både med tempo och med belastning. Bra. Snyggt. Kom upp. Skaka loss om du behöver. Ska vi göra samma sak på andra sidan? Och nu har vi ju gott om tid på oss. Ingen stress. Det ska vi aldrig göra oavsett träningspassen då. Gör dig redo. Ska vi göra samma sak på andra sidan. Böj. Dutta ner tån. Och kom upp. Eller hela foten i. Och kom upp. Det beror lite på. Bara tådutt är lite jobbigare. Kontrollera ditt knä så det går rakt fram över foten. Har man en svaghet så är det så lätt att knät sticker iväg. Men då behöver du dra ner tempot och verkligen liksom fokusera på rikta, stabilisera. Och då kanske du inte hinner mer än 3 eller 4 repetitioner. Men det är bättre det än att du gör fler och att knät går åt fel håll. Det kommer. Bra. Kom ner. Nu ska vi stå på ett ben. Och vi ska balansera ungefär 5 sekunder på varje sida.
inte längre. Du kan själv räkna och se vad som känns lagom. Ha någonting att hålla i dig om du behöver för balansens skull bredvid dig. Du kan börja med vilket ben du vill. Så kom upp. Och byt. Tycker du inte det är jobbigt så kan du blunda. Och vinglar du så är du på en bra nivå. Står du helt stilla så behöver du utmana. Och då kan du som sagt blunda. Så ungefär 5 sekunder. Bra. Har någonting nära du kan ta tag i om du behöver. Mjuka byten. Jättebra. Snyggt. Nu kommer det en liten längre paus. Nu är det reklam. Jag skulle bara vilja be er som tittar på min kanal att prenumerera. Det kostar absolut ingenting och du får en massa fördelar med att du får reda på när det är nya pass som kommer upp. Och du får även reda på när det är massa roliga saker som händer genom att du får en liten, du får ju den här community-fliken där du kan gå in och kika på vad jag skriver emellanåt. Så stötta mig jättegärna genom att prenumerera. Tack! Tillbaka till passet. Vi har en liten reklampaus här. Då kan man ta en liten dricka. Nu ska vi göra en stående hamstringscurl. Vi ska göra höger ben. Och här kan du också behöva hålla i dig om du vill. Och det är egentligen bara att vi böjer benet upp. Så låren ska vara ganska intill varandra. Låret ska inte röra sig. Utan det är alltså nedre delen av benet som ska curla upp mot rumpan. Det är baksida lår som får jobba. Men som ni ser så böjer vi ju även knäleden. Sen när det gäller knäna, alla musklerna i hela benet jobbar ju ihop. Så det är bra att träna alla musklerna i lår och vader. För bättre knähälsa. Snyggt. Håll i dig om du behöver, som sagt. Curla upp. Undre benet som jobbar. Okej, bra. Här kan man behöva skaka loss om det blir lite mjölksyra i motsatta kompisbenet. Nu ska vi göra samma sak i andra delen. Det spelar ingen roll vilket ben du började med. Men det du jobbar med nu ska pausa. Så nu får vi jobba med det andra. Så ställ dig stabilt. Benen in till varandra. Och kom upp och curla. Så försök att benen liksom är bredvid varandra så inte du kommer fram här. Du ser att vi har ett mellanrum. Utan man ska liksom inte, nästan inte se det andra benet. Som är bakom. Femton sekunder kvar. Sen har vi lite avslutande stretch också. Framsida och baksida lår. Som kan göra stor skillnad också för knäna. Öka upp rörligheten i hela benet. Bra! Snyggt! Skaka loss! Vi ska börja med att sträcka ut framsidan och jag är inte den som står och töjer jättelänge utan du får själv liksom avgöra vad som känns bra och i vilket tempo och hur länge du vill hålla övningen. Men vi gör den tillsammans och sen får du helt enkelt anpassa ut efter vad du tycker känns bra. Så vi tar och fångar upp benet, skjuter fram höften och upp med benet mot rumpan. Och när du känner att du vill släppa byter du sida. Här får vi lite extra balansträning också. Det är bra för knäna. Även fotlederna.
Bara alternera. Hop med benen. Skjut fram höften. Nästa övning är en stretch för baksidan och likadant här. Du väljer tempo, hur länge du vill hålla i på varje sida och när du vill byta, det är helt valfritt. Så vi ska sätta i hälen, vi ska böja lite på våra ben, sätta händerna på rumpan och så böjer vi oss fram över det benet som är fram. Och här kan man jobba från sida till sida. Jätteskön övning tycker jag. Jättebra. Kom och lägga några tips i slutet av videon också. Stanna gärna kvar, ta del av dem, skärmdumpa om du vill. Tio sekunder kvar. Hoppas nu att du mår bra, att det känns bra i knäna. Kommentera jättegärna om du vill hur det kändes, för jag är jättenyfiken och det är jättebra feedback för mig också. Ta hand om dig och ta hand om dina knän. Vi ses snart igen. Hej!